Hej Petra. Det här med jordfelsbrytare. Jag nog hade tänkt så mycket på jordfelsbrytare här så de senaste veckorna då, i och med att jag gjort video om Easy Ladbox och försökt förklara det och sådär. Och man ska ju testa de där små rackarna. Elsäkerhetsverket säger minst varje halvår, alltså var sjätte månad. Och man kan ju göra oftare om man så vill. Det är förhållandevis enkelt. Vi går bara in här i skåpet och kollar vad vi har i elcentralen. Oh, får ni se mig? Det är inte min bästa sida där. Så då är vi tillbaka här i städskrubben. Och här på jordfelsbrytarna så har vi då T-en som är test. Och de ska vi då testa två gånger per år och sjätte månad. Det som är viktigt att poängtera här då är ju att följare händer. Ja. Man kanske skulle förvarna till familjen. Drar vi upp dem igen då. Och då är vi klara med den. Det var någon som frågade om, men testar jag liksom bara brytmekanismen? Eller är det liksom test av jordfelsbrytaren riktigt? Knappen introducera liksom ett felströmmar. Ett jordfel. Och det är det som testas. Har du ett äldre hus, äldre jordfelsbrytare, äldre elsystem, allting bara är gammalt, eller kanske köpa ett. Då så gör du rätt i att ta hit en elektriker som testar det med lite mer kvalificerade verktyg. Då. Men det är den knappen som gäller för oss vanliga, dödliga. Förhoppningsvis att vi inte då ska, för att vi inte ska behöva testa den dödligheten. Då. Och det är alltså två gånger per år som gäller enligt Elsäkerhetsverket. I nästa video ska jag då ta upp det när jordfelsbrytaren inte kommer att fungera. När vad som kan hända och den inte bryter av då, eller bryter av strömmen. Så se till att prenumerera, ge en tumme upp så hörs vi och syns vi i nästa video. Hej!